Hallå, det var Linda här. Idag så ska jag visa er hur man gör en sån här look. Den är lite annorlunda, det är ingenting som jag har gjort i kanalen förut. Men jag har fått frågan om att göra lite mer galna makeuper i kanalen, så nu tänkte jag att jag skulle göra det. Så det är bara att hänga på, så kör vi! För att göra den här looken så har jag här en massa olika läppstift. För att jag kommer för det mesta använda läppstift. Och gör jag inte det så är det möjligt att jag kommer använda kanske någon läpppenna eller någon ögonskugga bara för att få till lite coola effekter. Och sen kanske jag inte kommer prata så mycket i vissa moment för att fokus kommer liksom vara på att kunna tänka sig in i det här skapandet. Lite hur jag tänker när jag lägger en sån här makeup, det är egentligen att fokusera på det här med ljust och mörkt. Var man ska lägga ljusa och mörka färger för att få djup i det och att liksom följa ansiktets former och färg. Jag tänkte säga inte färg alls, men form i alla fall, för att det här ska se snyggt ut. Och jag tänkte att jag kommer nog köra lite så här höstiga, lite dova toner på den här looken. Så jag ska faktiskt börja med jag börjar alltid med ljusare färger för att det är lättare att bygga på med mörkare ovanpå sen. Så jag kommer börja med Anastasias Liquid Lipstick i färgen Dusty Rose. Som jag kommer lägga, jag tänker att jag lägger det som i en liksom globlinje egentligen. Och först så gör jag alltid grovarbetet och sen så gör jag, om jag ska göra lite prickar eller duttar eller någonting liksom senare. Och jag gillar ju när det inte är helt jämnt, utan det får gärna vara lite, det ska inte se helt välgjort ut liksom. Det här blir visserligen väldigt ballt, men jag ska fortsätta, jag ska inte låta det vara så här nu. Och sen så kommer jag att lägga, det är också Anastasias Liquid Lipstick i färgen Pure Hollywood. Ska jag lägga på hela ögonlocket tänkte jag, det är en ljusare ton. För egentligen är det ju det är så här du lägger en vanlig ögonskugga egentligen, att du lägger en ljusare färg på ögonlocket och sen lägger du en mörkare ton i globlinjen. Och det är precis så jag ska jobba, fast på ett lite annorlunda vis idag. Sen så kommer jag använda en annan ton, tar jag lila NYX High Voltage Lipstick. Så, lägger vi där. Och NYX High Voltage Lipstick i färgen Wine and Dine. Så jag vad den andra hette. Den här heter Playdate. Den här kommer jag lägga under ögat. Så egentligen vet man bara vad man ska göra, eller om man kommer in i ett flow så är inte det så svårt, utan det bara kommer av sig självt liksom. Och sen så kommer jag att ta, det är mycket Anastasia Liquid Lipstick, men de har så himla bra pigment så att det är lika bra. Potion heter den är mörklila. Kommer jag att börja lägga där jag vill ha mina skuggor liksom. Och det är bland annat i ögonvrån här. Och sen så ska vi jag har en liten grej från Illamasqua här som jag gärna vill använda, som heter Liquid Go. Den heter Liquid Metal i färgen Surge. Det här är typ min favorit för att få lite så här poppiga färger, och den kommer jag använda lite under ögonen och så. Sen kommer jag på, för jag ska inte ha den riktigt än. Oj, nu ska vi se. Jag ska fortsätta lite här. Så får vi liksom se lite hur det här blir, för att detta är ingenting som jag har planerat hur jag ska göra, utan det får bli som det blir. Man ser någonting växa fram och successivt så kan man bygga på det. När man ser att nu blir det någonting där och nu blir det någonting där, och då kan jag lägga på mer där och nu kan jag lägga på mer där. Det är lite så jag tänker, och det är lite därför jag inte kan göra såna här luckor egentligen så ofta när jag filmar dem, för att det kan ta hur lång tid som helst, och så stora minneskort har inte jag till mina kameror så jag kan göra det. Så ser den ut, den är fantastiskt snygg. Det är typ en av mina absoluta favoriter. Jag ska hitta en bra pensel till att göra det här med, och
tar jag en tunn liten sak för att få schyssta detaljer nu då. Jag fyller i mina ögonbryn lite till också, för jag tycker de ser lite fjuttiga ut nu när jag har så himla mycket här. Så ska jag lägga lite mer färg i dem. Nu använder jag faktiskt bara svart ögonskugga. Jag ska köra lite mer lila av något slag med den här stackars penseln som jag nog aldrig någonsin mer kommer få ren. Men det får vara så. Allt för konsten, eller hur? Jag vill ha en lite sån här lite så här skäggsvamps-feeling på just de här grejerna. Att det ska inte vara suddet utan det ska vara bara lite kladdigt typ. Och det här är ju då kanske ingen look som man använder till vardags eller till fest heller. Men just om man vill göra en plåtning kanske eller något annat, någon maskerad, vad som helst egentligen, så kan en sån här look vara ganska kul att göra och bli väldigt effektfull också för den delen. Så sen är frågan om man ska göra då läpparna liksom antingen då åt det rosa hållet som jag har allting annat i. Det ska jag nog göra. Jag ska testa att köra den här Pure Hollywood för att detta är en sån här färg som är superhypad och typ alltid är slut. För att den är så här nudig och trevlig. Men ni får i alla fall se tanken, hur jag tänker och hur jag gör när jag gör de här make-upperna. Så det vore jättekul om ni också försöker er på en sån här makeup och lägger upp på era YouTube-kanaler eller bloggar eller på Instagram och visar det här under hashtaggen, vad ska vi kalla det för? Splatter makeup kanske? Nej, gud vad töntigt. Eller, jo men vi säger det, splatter makeup. Eller makeup splatter. Makeup splatter säger vi. Hashtag makeup splatter. Kan ni hashtagga och lägga upp era såna här makeuper på. Så, nu har det torkat på min överläpp, så nu kommer jag att lägga en highlight. Jag lägger Youngbloods Lunar Dust i färgen Twilight, för den är en schysst silvrig highlight som jag tycker passar bra till det här. Så, och den ska jag även lägga lite på kindben. Och lite på näsan. Jag har redan fuskat lite och lagt lite innan, men så. Då har vi ett färdigt resultat här. Det var allt för denna veckan, hörni. Jag hoppas att ni gillar det här och att ni tycker det är kul att jag gjorde något lite annorlunda denna gången. Som sagt, ni får jättegärna hashtagga era bilder under hashtaggen då makeupsplatter. Där ni har gjort en tolkning av en sån här typ av makeup som jag har gjort idag. Så får ni inte glömma gilla klippet och prenumerera på Bang Beauty, så syns vi nästa vecka. Ha det så bra, hejdå!